Joint mobility, skuldrör, basic. Ta händerna framåt, raka armar. 30-45 grader mellan armarna och vi rullar skulderbladen bakåt. 10-15 repetitioner. Sen åt andra hållet. Byt riktning igen och jobba varannan sida. Och framåt. Tar ut armarna åt sidan. Och vi vrider ena armen inåt, andra armen utåt och sträcker oss isär så mycket det går.